Det här är då dagens presentation, regional cykelplanering som gynnar folkhälsa och social hållbarhet. Och det här är då, kan man säga, till stor del, det här projektet som jag ska presentera är till stor del finansierat av Trafikverket. Och jag tänkte att vi kör den här agendan idag. Vi börjar med lite grann kring regional cykelplanering idag. Och sen kommer jag berätta lite om Kågesson-modellen som är, kan man säga, ursprunget till den nya regionala cykelmodellen som vi har arbetat med. Och sen kör vi en liten frågestund och sen går vi in på regional cykelmodell 2.0, hur man kan prioritera den och sen lite slutsatser och frågestund. Det här är, vet säkert många av er, att just ökad och säker cykling bidrar till mål om hållbar tillgänglighet och att det även ger då stora samhälls- och individuella nyttor. Och en stor skillnad de senaste åren är ju elcykeln som förändrar var man kan cykla, vem som cyklar och att cykeln då blir mer av ett regionalt fordon. Och det kräver då såklart nya krav på infrastrukturen, infrastrukturplaneringen, men också förbättrade modeller och metoder och verktyg för att kunna genomföra den här planeringen. Och kanske den viktigaste nyttan det är ju att cykling ger en hälsobefrämjande fysisk aktivitet som lätt då kan anammas av stora grupper i samhället. Och det kanske jämfört då med en bilresa så ger ju cykelresan inga skadliga luftföroreningar, inga klimatutsläpp och betydligt mindre eller inget buller. Och även frågan kring hållbar tillgänglighet till grupper som saknar körkort eller tillgång till bil och kollektivtrafik. Hur ser då den regionala cykelplaneringen idag är liksom det första vi har kartlagt för att kunna besvara var skulle man kunna använda sig av en regional cykelmodell. Var kan man ha det som ett diskussionsunderlag? Vi utgår då från såklart de internationella lagar, regler, mål. Nationella mål har vi har kommunala mål och regionala mål. Och vi börjar med den så kallade tidiga skeden i planeringen där liksom Trafikverket, regioner och kommuner kan man säga har en mer eller mindre en kontinuerlig dialog med varandra. Och den här dialogen genererar sen inspel på olika sätt till exempelvis den regionala cykelplanen som väldigt många regioner idag har som gäller då det regionala vägnätet. Och här har vi sett att det kommer väldigt mycket inspel från kommunerna och även från regionerna där man gör olika typer av potentialstudier och där exempelvis den här Kågesson-modellen har använts. Och sen även Trafikverket som gör inspel men där Trafikverket idag inte har det här samlade greppet om nationell och regionala inspel. Och det här kan då vara ett bidrag till det. Och sen används ju då den regionala cykelplanen då till att då sen kunna prioritera i länstransportplanen som är en viktig pengapåse. Där dels objekt genomgår åtgärdsvalstudier och blir då namnsatta objekt. Men det är också så att potterna som finns i de regionala länstransportplanerna används då för att finansiera exempelvis olika typer av cykelinvesteringar. Och sen har vi såklart också på övergripande nivå, vi har systemanalyserna som då ger input till både länstransportplan och nationell plan. Och sen har vi också då en, som ni ser, en pil tillbaka från OVS upp till namnsatta objekt att det i länsplanerna då kan finnas medel för att genomföra utredningar, exempelvis en OVS för att sedan kunna finansiera det som ett namnsatt objekt i kommande plan. Och sen har vi också, och som ni säkert har förstått vid det här laget så är ju det gröna är ju kommunerna, det orange är stat eller Trafikverket här och det röda representerar då regionernas ansvar. Och här ser ni då också den
en parallell process som sker kopplat till fysisk planering med strukturbilder, regionplaner, regionala utvecklingsstrategier, kollektivtrafik och sen kommunernas översiktsplan och detaljplan. Så att det vi har identifierat är väl att det är framförallt kanske i den här regionala cykelplannivån. Det är där det behöver ske ett ökat samarbete med exempelvis en sån här modell. Idag är det ju så att det finns ingen liksom nationell cykelplan som sammanställer då alla brister på det nationella vägnätet, men många regioner har tagit fram regionala cykelplaner. Och där är det så att det delvis i den kartläggningen vi har gjort så ser vi att det är Kågesson-modellen som jag kommer in på lite senare som används. Men i andra fall är det även att regionerna har samlat in önskemål från kommunerna och där egentligen inte sker någon riktig värdering utifrån kostnader och nyttor. Och det man oftast utgår från här det är cykling till arbete. Och där då andra typer av ärenden inte beaktas i de här kartläggningarna. En hel del, eller runt hälften av länen när vi gjorde kartläggningen för något år sedan hade så kallade potentialstudier, genomfört potentialstudier. Och där har man använt sig av olika hemmasnickrade metoder, alternativt Kågesson-modellen. Så det finns en bra bas att börja i. Den här Kågesson-modellen då, vad är det för någonting? Ja, det man kan säga är att det verktyget som Trafikverket idag har för den regionala planeringen, det är den här Kågesson-modellen då som togs fram 2007 av Per Kågesson. Och det är en så kallad gravitationsmodell då som beräknar cykelefterfrågan utifrån då hur många som bor i en startort respektive i en målort. Och sen tittar man på fågelavståndet mellan de här orterna. Och här då antas en viss medelhastighet och en viss tidsbudget då som människor antas ha. Där man tänker sig att man cyklar i 15-16 km i timmen. Man har en restid med en gräns på 30 minuter och en daglig budget på en timme. Och det är framförallt fokus på arbetspendling. Och om man då tar ihop de här olika kriterierna då så får man den här tabellen som visar att om någon av den mindre orten har ett invånarantal mellan de här siffrorna, säg då en 500 till 1000 invånare, och det högsta avståndet mellan den lilla och stora orten är 3 km, då ska cykelinfrastruktur byggas. Så att det är på ett sätt en väldigt enkel och rättfram metod. Och vi har då tittat för att sen kunna utvärdera den här metoden och skapa en ny metod, så har vi då helt enkelt implementerat Kågesson-modellen för hela Sverige. Och där vi då har tittat på NVDB-data och även data från OpenStreetMap och sen SCB för tätortsgränser. Och intressant nog så hittar vi då de topp 10 kommuner med störst potential, kan man säga, finner man framförallt i Skåne och i Göteborgsregionen. Och jag har skrivit potential slash behov här, för det är inte så att de här regionerna på något sätt är dåliga på att jobba med cykel, utan det är snarare att det finns en enorm potential som fortfarande inte då har realiserats. Där man då kan se att det här antalet cykelvägar då saknas i de här olika orterna. Och för att visualisera då så kommer jag ge några exempel. Här är då ett exempel då från Göteborgsregionen. Vi har Kungsbacka, Göteborg, Borås med flera. Där vi då har tittat på mellan två tätorter med den här tabellkriterierna jag visade tidigare. Finns det en oavbruten separerad cykelinfrastruktur eller inte? Så att även om det finns vissa delar som är utbyggda, så för att uppnå vårt kriterie här så ska hela sträckan vara separerad. Om hela sträckan är separerad så ser man på den här bilden då ett blått streck mellan de två orterna, medan ett rött streck mellan orterna innebär då att det inte finns en oavbruten koppling. Och så får man såklart komma ihåg att det finns såklart brister i NVDB, och går man in och granskar i detalj så kan fel hittas.
Och ytterligare då ett exempel från Skåne då, där den största potentialen enligt Kågesson-modellen finns. Vi ska inte gå in i detaljer, men vi har körningar för hela Sverige kring det här. Och sen har vi tagit ett exempel från Boden, Luleå och Piteå-området, där man också ser blåa streck innebär att det finns en potential och att det saknas en, eller blåa streck innebär att det finns en obruten koppling och röda att det saknas. Och sen från Sundsvall, Härnösand, Övik, Östersund, trakten, som några nedslag. Vad kan man säga då, vad faller ut då av Kågesson-modellen? Ja, men det är ju det att det finns ett antagande om att man cyklar i 15-16 kilometer i timmen. Och att man då, den antar att det är i pendlingssyfte och att man reser max då 30 minuter cykel. Och just det här antagandet då att endast den cykling som sker från liten till stor ort räknas, det kan ju ifrågasättas. Och där, potentialen är ju procentuellt relaterad då till befolkning och pendling antas ske då från den mindre till den större orten. Och att man tar inte hänsyn egentligen till resande mobilitetsbehov, tillgänglighetsbehov utöver pendlingen. Och på många orter finns ju ett näringsliv som exempelvis är beroende av cykeltillgänglighet på sommaren för kultur- och fritidsaktiviteter. Och så att det man kan säga är att vi behöver inkludera betydligt fler målpunkter än just arbete. Och där vi exempelvis då saknar relationer för turism. Och sen, Kågesson-modellen skiljer ju inte heller på vilken standard och kvalitet ny infrastruktur behöver ha. När bör exempelvis cykelinfrastrukturen separeras från motorfordon och gångtrafikanter? Och vilka sträckor är mer prioriterade än andra? Det är sånt som vi inte får svar på. Och sen den gravitationsmodell som används då i Kågesson, den bygger ju på att olika grupper av människor har samma behov, samma erfarenheter, samma resmönster. Men för att vi då ska kunna leva upp då till det transportpolitiska funktionsmålet så behöver en ny modell differentiera den ansatsen. Där man funderar på målet transportsystemets utformning, funktion och användning ska medverka till att ge alla en grundläggande tillgänglighet. Ja, men vilka är alla då? Och vi vet ju att olika grupper av människor påverkas olika av infrastrukturen. Och forskningen konstaterar ju generellt att människor med risk för utsatthet, med exempelvis låg socioekonomi, hög andel utrikesfödda, påverkas då i större utsträckning negativt av transportinfrastrukturens baksidor. Genom exempelvis olyckor, buller, dålig luft, barriäreffekter, bristande infrastruktur, samtidigt som de också då drar mindre nytta av generellt av förbättringar i tillgänglighet. Så det här är då viktigt att ha med sig. Om vi då tar med oss det här in i den här regionala cykelmodellen som 2.0 som vi kallar det för här, så är tanken med den modellen är ju att den ska användas då som ett verktyg för att identifiera platser där cykelinfrastruktur fattas eller behöver förbättras. Och förslagsvis då i kommunala, regionala och nationella cykelplaner. Och modellen har två huvudanvändningsområden. Det ena är då att uppskatta en potentiell efterfrågan på cykelinfrastrukturen om man tänker sig att man har en optimal infrastruktur. Och här delar man då upp mellan cykel och elcykel, cykel och olika typer av ärenden. Och i det här skedet kan man också då vikta potentialen utifrån olika aspekter såsom hälsa, utlandsfödd och socioekonomi som vi då har byggt in i modellen. Det andra steget är då att matcha efterfrågan mot rekommenderad infrastruktur. Vad rekommenderas exempelvis i VGU? Vad rekommenderar Trafikverket att man ska ha för infrastruktur? Utifrån exempelvis ODT, hastighetsgränser, antal körfält och så. Så utifrån de här två principerna så har vi då tagit fram mått då för att kunna prioritera bland all potential. Var ska vi börja någonstans? Modellen är implementerad i Python och beräkningar och visualiseringar är gjorda i QGIS, mjukvaran QGIS.
Och då för att automatisera och göra den tillgänglig så finns den som öppen källkod på GitHub. Så vem som helst kan gå dit. Och det sker nu ett arbete på Trafikverket för att då försöka implementera det här i Trafikverkets verksamhet och kunna använda Trafikverkets verktyg. Och data som används är då SCB, NVDB, OpenStreetMap, Skolverket, Naturvårdsverket, Försäkringskassan. Lite grundläggande om modellen. Förresten, John, jag insåg att vi... Finns det några frågor? Behöver vi pausa för frågor? Innan jag går vidare. Ja du, det tycker jag väl att det kan finnas anledning att ställa några frågor här. För det har ju trillat in lite ja. I chatten. Mm. Är du sugen på att ta några frågor här så kör vi på det. Ja men det kan vi göra, för jag skrev ju faktiskt i agendan att vi skulle ha en liten frågestund. Ja, då tycker vi följa det här. Mm. Ja, och nu hoppas jag att ljudet är lite bättre. Nu kör vi en annan mick här helt enkelt. Då här är först en liten reflektion då. Mm. Från Peter Bryntesson. Han menar att Trafikverket verkar inte prioritera det här med cykel. Exempelvis vid 2+1-vägar. De motar lite bort cykeln tycker han där. Och möjligt att ta med cykel på tåg som nu är spretigt där SJ fortfarande stretar emot helt enkelt. Trots att regiontågen kan på flera håll. Ja, alltså han ser ju en massa, vad ska man säga, attitydproblem nästan skulle man kunna säga. Har du några reflektioner kring det? Jo, men så är det ju. Det finns ju många problem kopplat till cykel. Och som du säger, det här 2+1-vägar och sen även det här med att cykelinfrastrukturen måste ha ett funktionellt samband med övrig väg. Och då måste i princip cykelinfrastrukturen vara diktan mot övriga statliga vägar. Så det finns massa sådana problem. Vi har väl inte tittat på de delarna primärt i det här projektet, utan här har det framförallt handlat då om att liksom ta fram en modell och hjälpa till att få ett diskussionsunderlag för framförallt Trafikverk, kommun och regioner. Mm. Med rätta kan jag säga att det kanske inte bara var attitydproblem han pekade på här, utan det var också en extra här. Han menar också att pengarna kan ju inte räcka till. Nej. För cykelvägar helt enkelt. Och det är väl någonting som vi flera har kunnat konstatera. Mm. Nu ska vi se här, vi har en annan från Håkan Johansson här. Angående Helsingborg ligger i topp där. Då undrar han, avser det bara behovet av regional cykelinfrastruktur? Alltså inte behoven inom tätorterna som till exempel inom stadsmiljöavtalen som de kan stödja då. Och där, han skulle ha lite förtydligande där. Ja men det stämmer. Just den här Kågesson-modellen som jag har visat nu, den bygger bara på från tätortsgräns till tätortsgräns och den är rent regional. Den modell 2.0 som jag ska visa nu, den beaktar mer liksom även det kommunala behovet då. Men det stämmer, den handlar bara om tätort till tätortsgräns. Okej. Okay. Nu ska jag säga, vi tänker fortsätta den här presentationen då, om det är någon som funderar så där. Vi har lite tekniska frågor här ser jag som Christian kommer skicka vidare. Och så ska vi se. Det är några som undrar om att ja, förlåt. Ja, du har koll här. Här från Lars, Lars Christian, efternamnet här. Hur kan ni studera ägd cykel, elcykel eller har ni sett på implikationer också för delad mikromobilitet? Ja, det är ju ett steg vidare kan man väl säga. Precis, det är ju nästa steg. Här har vi bara tittat på cykel och elcykel. Så vi har liksom inte hela resan perspektivet än, men det är någonting som vi vill titta vidare på. Mm. Sen har vi en fråga här från Jenny Wanestam som funderar lite kring utredningar. Hur kan vi effektivisera de utredningarna så att säga? Så att det blir mer pengar helt enkelt att realisera de här viktiga projekten. Det är ju en bra fråga. Mm. Och det här är ju ett sätt att få ett samlat grepp
om liksom samtliga aktörer har ett gemensamt underlag. För det är ofta problemet annars att kommun, region, Trafikverk använder så olika modeller och olika metoder där man kanske inte riktigt förstår varandra och kanske inte helt litar på varandra. Men det här är då genom den här modellen som då är implementerad för hela Sverige, så skulle man i alla fall kunna få ett gemensamt underlag. Sen är det här underlaget är ju inte komplett såklart, men det är en början. Det här är ju work in progress, och det är bra att ensa bilden lite och skapa gemensamma planeringsverktyg helt enkelt. Mm. Ja, bra. Men du, ska vi göra så att vi kör vidare helt enkelt, och så tar vi, när du är klar så kör vi lite nya frågor. Det låter bra. Ja, det gör vi. Ja. Då borde ni se framför er den här då modellen som jag ska gå in och beskriva nu. Och den är egentligen en efterfrågemodell då i fyra steg, där man har resegenereringssteget, sen har man resedistributionssteget, och sen har man färdmedelsval och sen ruttval. Och det första steget då, resegenerering, det handlar om att då beräkna det totala antalet resor. Och här utgår man då från den kunskap som finns i den svenska nationella resvanundersökningen. Man tittar på startpositioner, alltså personers bostad. Vi tittar på målpunkter som är arbetsplatser, skolor, service, fritidsområden. Och vi genererar, beräknar då här antal resor från en viss startposition då för olika typer av ärenden. Det är första steget. Det andra steget i modellen är det vi kallar för resedistribution, alltså att veta mellan vilka punkter görs resorna. Och här utgår vi också, kan man säga, från den svenska nationella resvanundersökningen för att förstå sannolikhet att man använder olika typer av, att man rör sig mellan olika områden. Och det här beror då på avståndet då mellan punkter, och det beräknas då utifrån det allmänna vägnätet. Och här har vi som det är nu då statliga vägar, och sen de stora kommunala vägarna finns med här. Och sen har vi då det här som är färdmedelsval, och då är frågan vilka av alla de här resorna då kan tänkas ske med cykel eller elcykel. Och här har vi då utgått från den nederländska resvanundersökningen. Och det är ju en utmaning att göra välavvägda antaganden om hur länge och hur långt människor är villiga att cykla då mellan start- och målpunkter. Och det har inte gått att få fram den här typen av data, detaljerad data från den svenska resvanundersökningen. Så istället har då den nederländska resvanundersökningen använts. Och fördelen med den är dels att den redovisar resmönster med både cykel och elcykel för olika ärenden. Och också då att Nederländerna kan ses som en målbild. Alltså att den potential vi tittar på här utgår då från att vi har en lika god infrastruktur som vi har i Nederländerna. Så att den här delen av modellen är verkligen en potentialstudie. Och i nästa steg så tittar vi då på hur infrastrukturen bör se ut. Så det är grunden i den här modellen. Jag ser om jag kan byta bild. I det här resegenereringssteget så har vi också lagt in att man kan vikta då för hur ett visst område ser ut då utifrån socioekonomi, ohälsa, andel utlandsfödda och sen ett liksom aggregerat index, där man i princip tänker då att ett mer utsatt område kan då viktas upp, och det här kan då användas i ett prioriteringsskede. Om man exempelvis har en princip att vi ser exempelvis i länsplanen att mer investeringar går till socioekonomiskt starka områden, så kan man i den här modellen då vikta då så att man investerar, viktar upp mer utsatta områden. Det här är ett arbete som vi behöver fortsätta med. Här är bara då för att visa då sannolikheten då att cykel används för olika ärenden. Och det här är då taget från den nederländska resvanundersökningen. Så då vet man helt enkelt på x-axeln så har vi då avstånd till ett ärende, och sen på y-axeln har vi sannolikhet att cykel eller elcykel används.
Så att de här parametrarna då är grund i modellen. Några exempel då på implementering av modellen. Och som jag var inne på tidigare så har vi gjort körningar för samtliga trafikverksregioner. Så det går att ta del av. Och här är då ett exempel från Boden och Luleå och Piteå och Älvsbyn. Det är rätt utzoomat nu, man kan zooma in och se mer i detalj. Och här ser man då att det potentiella cykelflödet per dygn då, hur många cyklister åker på den här sträckan per dygn, eller vad är potentialen? Från noll och här har vi 100 och över, och man kan välja om man vill ha mer detaljerat eller inte. Och sen har vi då, den här ett exempel då från Östersund och Sundsvall, Härnösand, Övik. På samma sätt, mörkrött innebär en stor potential och gult då en liten potential. Och precis som i Kågesson-modellen så ser vi att här är exempel från Göteborgs trakten att vi ser en stor potential på många ställen. Och det jag ska säga är att de här kartorna är också aggregerade för både cykel och elcykel och alla typer av ärenden. Men det går ju att tända och släcka lager så att man ser vad är potentialen just för inköp, vad är potentialen för turism, vad är potentialen för arbete, för cykel och elcykel då. Och här har vi exempel då från Skåne med också en stor potential. Och här är det då lite relation till Håkan Johanssons fråga tidigare. Det är framförallt det statliga vägnätet men också då de större kommunala vägarna. Så det är liksom den här efterfrågedelen i modellen, potentialdelen i modellen. Utifrån det så kommer nästa del som handlar då om att kunna prioritera med den här cykelmodellen. Och då har vi än så länge två metoder för att göra det. Den ena metoden, det vi kallar metod 1 här, den utgår från rekommendationer i VGU. Hur infrastruktur för cykel borde eller rekommenderas se ut utifrån ODT-hastigheter. Och den andra metoden är mer teoretisk. Den utgår då från ett mått som heter level of traffic stress eller nivå av trafikstress som grundar sig i forskning då, där man tittar på hur trafikstressat är ett område. Så man börjar då med den här första metoden. Så handlade den, som jag sa, om då rekommenderat utbud då enligt VGU. Och då har vi förenklat det här i en tabell som ni ser där, beroende på hastigheten och ODT så rekommenderas då olika typer av infrastruktur för cykel. Blandtrafik, en etta, omfördelning av vägyta, ändrade trafikregler, en tvåa, cykelfält, tre, sommarcykelväg, fyra och cykelväg då, den högsta klassen kan man säga, en femma. Så då skapar man den här tabellen och utifrån det då så kan man då visualisera. Det här är ett exempel från Södermanland där om man utgår från VGU så borde eller så rekommenderas infrastrukturen att se ut så här. Där det är rött så rekommenderas då en separerad cykelväg. Där det är gult så rekommenderas cykelfält och så vidare. Och med det här så kan vi då sen prioritera på olika sätt. Här har vi då valt att utifrån rekommenderad cykelinfrastruktur och utifrån potentialen så väljer vi ut då de 100 mest akuta kilometrarna som behöver ses över. Så de här länkarna då för sig cykelväg har den största potentialen. Den här säger dock ingenting om hur det faktiskt ser ut i verkligheten, så det är liksom nästa steg att inventera längs de här prioriterade områdena. Är infrastrukturen tillräckligt god eller inte? Uppfyller den de här rekommendationerna enligt VGU? Så det är första metoden. Den andra metoden, den som vi kallar för metod 2 då, den utgår från det här måttet trafikstress. Och det kan man säga att trafikstress är som ett mått på cykelbarhet.
Och det är studier då från forskare på Mineta Transportation Institute som har tagit fram det här måttet, där man har då en gradering från 1 till 4, där 1 betyder att vem som helst kan cykla på den sträckan, medan 4 anger då att sträckan inte är säker för någon. Och på den här kartan då, så ser man då att blåa sträckor har en låg nivå av trafikstress, medan då de röda delarna har en hög nivå av trafikstress. Och sen så kan man på samma sätt göra en prioritering av de viktigaste sträckorna, och sen i ett nästa skede, än så länge, så får man liksom manuellt då jämföra med hur ser det ut i verkligheten. Tabellerna till vänster här visar då de här trafikstressmåtten då i blandtrafik och när cykelfält finns. Och utifrån det då så kan man sen, har vi skapat ett mått då för att prioritera. Så om vi vet vad det potentiella flödet är och om vi vet vad trafikstressen på den sträckan idag är, så kan vi då prioritera var behöver vi fokusera mest. Och det här kan man då också få ut genom visualiseringar. Om vi då går in på lite slutsatser utifrån den här regionala cykelmodellen 2.0, så kan vi ju konstatera att den här modellen som den är nu kan användas för att exempelvis genomföra potentialstudier. Fördelen just med en sån här gemensam modell över som både Trafikverket, regioner och kommuner använder, är ju att den då går och den blir lättare att jämföra, det blir lättare att sitta runt samma bord och förstå vad det är för material vi har framför oss. Och det blir också lättare för Trafikverket då att agera mer proaktivt och kunna ha mer det här mellanregionala och statliga perspektivet i cykelplanerna. Och i sen investeringar från exempelvis länstransportplanerna. Som modellen ser ut nu då, så kan den matcha efterfrågan, den här potentialen, med hur infrastrukturen borde se ut eller rekommenderas att se ut, och enligt VGU eller det här andra trafikstressmåttet. Det finns dock fortfarande brister i NVDB som gör det svårt att automatisera just en jämförelse med hur den faktiska infrastrukturen ser ut. Så att än så länge så behöver det göras med någon typ av handpåläggning. Det är svårt att automatisera för hela landet. För att liksom med säkerhet kunna veta att i det här området är det blandtrafik, eller det är separerad cykelväg, eller det är en bygdeväg, eller här är det en sommarcykelväg, snabbcykelväg etc. Så än så länge är det ett jobb man behöver göra manuellt då, med antingen någon typ av handpåläggning i GIS eller genom en inventering och den kunskap som finns. Så potentialen kan då jämföras med realiteten, hur ser det ut i realiteten, och sen så kan man då se gapet mellan realiteten och det då rekommenderade utbudet enligt exempelvis VGU. Modellen är då också lämplig då som ett underbyggt diskussionsunderlag i tidiga skeden, och det kan handla om att få bättre input då till länsplanerna, länsplanernas potter, där det kanske finns kriterier för hur medel ska delas ut. Och då kan de här körningarna från modellen då hjälpa till att prioritera för regionerna. Och sen kanske det mest centrala i de regionala cykelplanerna, att få en gemensam metod för att kartlägga. En parameter som är relevant för att bedöma huruvida en investering ska göras i cykelinfrastruktur eller inte, det är de effekterna på exempelvis folkhälsa och liksom de ekonomiska effekterna av detsamma. Och här har vi testat i projektet att använda WHOs HEAT-verktyg. HEAT står för Health Economic Assessment Tool.
där verktyget då uppskattar värdet av en reducerad dödlighet till följd av en given mängd cykling eller gång och svarar egentligen på frågan då om x antal personer regelbundet går eller cyklar si och så mycket, vad är då de ekonomiska vinsterna av den minskade dödligheten som den fysiska aktiviteten innebär? Och för att kunna besvara den frågan så behövs information då om antalet cyklister och sen den sträcka de cyklar på. Och då kan man antingen jämföra två scenarier eller så jämför man ett scenario då den här potentialen som vi ser i modellen med ett nollscenario där man antar att ingen cyklar. Och då kan man få en monetär värdering. Och det som går att monetärt bedöma med hjälp av den här modellen hittills är ju kanske framförallt då det här hit med hitverktyget och sen även klimataspekterna kan ju värderas monetärt. Den regionala cykelmodellen som jag har presenterat och just implementeringen i QGIS, den skulle kunna kompletteras med beräkningar för kostnader då för olika typer av cykelinvesteringar. Och då blir det även då ett tydligt bidrag till cykelinvesteringars samhällsekonomiska nyttare. Och man kan ju tänka sig att det är sannolikt att just utvecklandet av monetära värderingar av sociala nyttor och hälsonyttor skulle innebära att cykelinvesteringar då bättre står sig mot investeringar riktade till bil idag då. Exempelvis i de samlade effektbedömningarna. Många regioner har ju tagit fram cykelplaner som jag var inne på tidigare. Och den här modellen då ger Trafikverket möjlighet att också vara mer proaktiv i det arbetet med att ta fram de regionala cykelplanerna. Och Trafikverket kan då bättre bevaka det regionala, kanske mellankommunala. I cykelplanerna så är fokus idag väldigt mycket på arbetsresor eller pendlingsresor. Medan den här nya modellen då beaktar alla eller flera typer av ärenden som är då mer både av regional och mer kommunal karaktär. Exempelvis turismresor som ett sådant regionalt perspektiv. Och sist men inte minst så håller vi nu på att implementera den här modellen på en mer kommunal nivå. Att ytterligare bryta ner den på kommunal nivå kopplat till det kommunala vägnätet. Där det befintliga cyklandet som det ser ut idag då jämförs med en potential. Och då kan man beräkna och monetärt värdera folkhälso- och klimatnyttor. Och vi tittar lite mer specifikt också då på hur barriäröverbryggande länkar, exempelvis träbroar, då, vad skulle det innebära för cykelpotentialen om vi bygger en cykelträbro över den här leden exempelvis. Hur förbättras tillgängligheten och hur ser nyttorna ut rent monetärt? Så att det är ett arbete som utvecklas och som jag var inne på, den här modellen finns på GitHub och den finns, min kollega Astrid la en länk här i chatten. Så att det går att gå in och titta och jobba själv med den. Då är jag färdig och redo för lite frågor. Stort tack. Tack där, Christian. Ja, det har ju rasslat in lite frågor. Men vi har fått lite hjälp här av Astrid Mikkelsen också som har varit delaktig i det här projektet. Hon har svarat lite i chatten. Men jag tänker vi tar upp de frågorna ändå så att det lyft så att säga, för alla kanske inte har full koll på chatten och vad som händer där. Men om vi ska dra några ur hatten här. Nej, vi ska försöka dra allihopa såklart, vi har 20 minuter på oss. Så det finns alla anledningar att skriva in frågor och liknande. Nu ska vi se hur långt vi kom egentligen. Här har vi en fråga kring potentialen i antal personer som tar cykel. Är potentialen alltså helt enkelt beräknad i antal personer? Är det det? Antal resor. Ja, precis. Det är ju cykelflödet. Så det var nog slarvigt uttryckt av mig där. Och
En uppföljande fråga på det från Aron här, är det potentialen på befintliga vägar eller nya cykelvägar som avses? När vi pratar om den här. Precis, alltså potentialen bygger då på en optimal infrastruktur. Att standarden är som i Nederländerna så att säga, att människor är villiga att resa säg 30 km med elcykel till turismändamål om standarden är så pass god. Så att modellen tittar ju på en potential och sen är ju så att säga nätutläggningen är gjord utifrån det allmänna vägnätet. Så att nästa steg, då får man ju jämföra med hur cykelinfrastrukturen faktiskt ser ut idag. Men det är det jag var inne på, att just den automatiseringen är svår eftersom det är svårt att identifiera alla typer av infrastruktur i NVDB som det är idag. Så att det får man göra mer med en manuell handpåläggning. Just det. Skulle man kunna se den här modellen lite som ett försök att modellera en backcasting-metod? Absolut. För man kan ju se, om jag inte missminner mig, så har Nederländernas andel som cyklar motsvarar ju det målet vi har i Sverige. Så att man kan absolut se det som en backcasting där vi har ett mål. Och med en så pass god infrastruktur så finns den här potentialen. Hur kan vi då realisera den potentialen? Just det, och det gör det ju spännande verkligen. Sen har vi en lite mer specifik fråga här som berörde när du visade de här olika kartbilderna. Så var det en fråga här om varför inte norra Skåne var med, utan det var väl bara västra och södra man såg potentialbilder. Ja, precis, det var exempel jag visade. Ja. Vi har för hela Sverige och vi håller på nu i pratande stund håller vi på och färdigställer det underlaget till Trafikverket. Så att det är bara att höra av sig så kan man ta del av det materialet. Just det, bra. Nu har vi Astrid Mikkelsen med här också, om det skulle visa sig att det var väldigt kluriga modelleringsfrågor som dyker upp. Precis. Ja, som då övergår Christians förstånd. Men det känns tryggt att ha det, liksom. Vi tänker alla baser här. Men vi har en fråga här från Anna Möller som undrar lite kring lösning 3. Cykelfält, tre cykelfält. Lösning 3. Cykelfält att likställa med VGUs begrepp bygdeväg. Nu läste jag direkt här och kanske borde du kanske ha modererat den här frågan lite. Mm. Hur tolkar du den frågan? Ja, det var en svår fråga. Alltså, det var ju fem olika kategorier. Jag antar att frågan gäller med rekommendationerna i VGU. Och då var det ju, ja. Ett var ju blandtrafik, två var omfördelning av vägytan, ändrade trafikregler, som då precis skulle kunna vara bygdeväg, och tre är cykelfält. Så det är en bra fråga vad skillnaden mellan två och tre är. Den behöver jag passa på att återkomma kring. Jag misstänker att det var det frågan var. Vi kör vidare. Maila gärna den frågan så ska jag ta reda på det. Precis, det är ett allmänt utskick också. Att har ni frågor av lite, kanske djupare och klurigare karaktär och saker som ni också kommer på efteråt, så är det ju bara att skicka ett mejl till Christian så kommer han att svara på den eller ta frågan vidare. Nu ska vi se här. Johan Vedberg undrar, vad är den nuvarande statusen för modellens implementering i Trafikverket och övriga aktörers verksamhet i dagsläget? Det är en bra fråga. Jättebra fråga. När det gäller Trafikverket så är det ju Henrik Storsved där som var, kan man säga, vår partner i det här forskningsprojektet. Han har startat ett internt arbete. Men jag tror, alltså det är ju en ganska lång väg som nu är ju modellen implementerad i QGIS, det är öppen källkod och det är någonting som Trafikverket internt inte bara kan använda sig av, utan de behöver implementera det i sina egna system och program. Så att det är nog ingenting som görs över en natt, men arbetet är startat.
Och sen gällde det även övriga regioner. För regioner och kommuner tror jag, den kartläggning vi gjorde, att det är lättare för regioner och kommuner att i princip använda det här QGIS-verktyget och de här skripterna och köra programmet. Annars är det också någonting som vi kan hjälpa till med, såklart, att göra körningar för en viss region, en viss kommun, och sen jämföra med rekommenderat utbud, men också hur det faktiskt ser ut i realiteten, och föreslå då prioriteringsordningar. Just det. Bra där. Jenny Wanestam här funderar lite vidare på utredningsprocessen, så att säga, och planeringsprocessen, och vill gärna lyfta in hur man ska kommunicera om den nya färdsättet till medborgare. Och det är ju lite det som du pratar om, att det här har en stor potential i att det var ett diskussionsunderlag också i tidiga skeden, tänker jag. Mm. Har du några reflektioner kring det? Vad var frågan just kopplat till? Hur kan vi involvera medborgarna i de här tidiga skedena bättre? Skulle det här kunna vara ett redskap som hjälper till i den processen, så att säga? Ja, men det tror jag. Om man liksom på ett tydligt sätt kan visualisera i workshoppar med medborgare exempelvis. Sen får man komma ihåg, det här är ju en modell som försöker säga någonting om verkligheten och den potential som finns, och det behöver kompletteras med berättelser från verkligheten också. Fördelen är kanske att om man har ett gemensamt verktyg, att det blir lättare att kommunicera, man ökar tillit mellan olika aktörer också. För det är ju ett problem idag att vi använder olika typer av modeller och kanske inte riktigt litar på varandras modeller. Men vi har väl inte specifikt fokuserat på medborgarperspektivet i det här projektet. Nej, men man kan ju se det som ett redskap som mycket väl skulle kunna användas i sådana sammanhang. Absolut. Här har vi en fråga från Erik Stigell, Naturvårdsverket, som ställer en fråga till Trafikverket. Vi lyfter bara den här frågan, kan man säga, kanske lämnar ut den. Och ja, vi kan ju höra en reflektion från dig också då, Christian. Men det är ju då, det är en fråga till Trafikverket där då. Finns det en koppling till den trafiksäkerhetsklassning som Trafikverket gör av statlig väg baserad på vägsäkerhetslagen? Det är en ny lag från 1 februari 2022. Ja, det är ju en teknisk fråga där av ett annat slag än vad Christian och jag kan förmedla i alla fall. En väldigt bra fråga. Och hur ska Trafikverket svara? Någon från Trafikverket kan ju skriva i chatten. Tänker det, så får vi försöka spåra det här. Precis, vi kommer att spara. Chatten sparas, så vi kommer gå igenom den efter och försöka ta tag i allting. Ja, precis. Här har vi en härlig reflektion från Peter Bryntesson. Cykling spar pengar och bränner fett, medan bil spar fett och bränner pengar. Okänt ursprung dock. Men ja, han ställer ju egentligen frågan, när ska cykling få lika stora subventioner som bilar? Och det är ju en bra fråga. Verkligen. Men jag tror att med en sån här modell så är vi en god bit på väg om vi faktiskt kan redan nu säga hur mycket den här potentialen innebär i kronor. Jag tror egentligen inte att allt kan värderas monetärt, men det är lite det paradigmet vi är inne i. Och med den här modellen så kan man relativt enkelt värdera vad ohälsa faktiskt kostar samhället. Och de tester vi har kört med HIT-verktyget exempelvis visar ju att, ja, men i princip med även ganska små, med även ganska liten potential, så är det ändå en positiv investering. Tack. Nu har vi här en lite klurigare fråga från Thomas Eidrup här, som är lite mer specifik. Teknisk. Apropå beräkning och potential, skriver han. Är det rimligt att klassa det som störst potential redan vid flöden över 100 cyklister per dygn? Nej, eller det är en jättebra fråga. Det som jag presenterade här är ju egentligen ganska godtyckligt. Det var mer, jag ville egentligen snarare presentera metoden. Vad som anses som god, mindre bra eller stor potential är ju nästan en politisk fråga. Men det är ett sätt att klassa här. Man kan gå från noll till flera tusen också.
Så att det finns inga begränsningar i modellen, utan det är ju någonting som användaren måste värdera. Ja, precis. Sen kan man alltid gå ut och titta kanske i forskningen och hur läget ser ut i olika länder som arbetar med cykling och sånt, som Nederländerna, vad de bedömer är rimliga nivåer. Och nästa fråga, utgångsläget har ju dessutom stor betydelse för potentialen till ökad cykling, om man till exempel utgår från blandtrafik med låg årsdata och 60 km i timmen hastighetsbegränsning, eller om man har hög ODT och 90 km i hastighetsbegränsning. Det var ett påstående här. Just det. Ja. Kan du upprepa? Jag väntade på frågan. Så ja, man kan säga det är ett påstående här. Utgångsläget har ju stor betydelse för potentialen till ökad cykling, om man till exempel utgår från blandtrafik med låg ODT och 60 km i timmen hastighetsbegränsning, eller om man har hög ODT och 90 km i hastighetsbegränsning. Ja, det är ju lite olika trafikmiljöer här vi pratar om. Precis. Och det är därför vi har de här två olika måtten då, det här exempelvis trafikstressmåttet då, för att kunna avgöra hur viktigt är det att få en förändring i infrastrukturen just här. Är potentialen väldigt stor just här i kombination med att det är en väldigt hög trafikstress idag? Då är det ju ett prioriterat stråk kanske. Just det. Nu har vi här från Therese Besker. När man tittar på potentialen av möjliga resor, beaktar man då olika egenskaper av befolkningen? Det vill säga att till exempel äldre kanske inte vill, kan cykla lika mycket, eller personer med rörelseförhinder etc. Eller antar man kanske att alla har samma möjlighet att cykla? I den här modellen så beaktar man inte det direkt. Det är ju utifrån resvanedata, så indirekt finns det ju. Men det går inte att särskilja grupper från varandra. Det vi har lyckats göra här, det är med, som jag var inne på, med det här socioekonomi, utlandsfödda, ohälsa, att man kan vikta upp och ner beroende på vad området har för karaktär. Men det går inte här att se exempelvis äldre eller personer med funktionsnedsättning. Just det, användbarheten så att säga. Mm. Bra. Här från Ulrika Nilsson så har vi en fråga om på vilket sätt kan modellen ta hänsyn till exempelvis vinterförhållanden och den påverkan som det kan ha på potential? Det är en bra fråga. Det är ju inte Holland, det är ju inte Nederländerna. Det är en jättebra fråga. Man skulle ju vilja ha resvanundersökning från vinter också. Men det är en jättebra fråga och en bra komplettering. Jag har inget svar. Någon klok person där ute får gärna skriva något klokt i chatten. Precis. Det här är ju work in progress, och det här kommer ju krävas mycket utveckling och stötning och blötning och allt möjligt så att säga, för att vidare forma den här modellen så att den blir ännu mer skarp och användbar, såklart. Nu ska vi se, har vi någon mer här? Anna Seldén undrar om det finns statistik på hur många kommuner eller statliga vägar som har sopsaltning. Är det något som du kan dra i hatten för där? Det var också en väldigt bra fråga. Nej, det har jag inget svar på. Men säkert någon annan här. Ja, vi är lite färre nu, men det är ändå 164 personer som är uppkopplade. Ja, jag försöker diska av här ett antal. Ja. Jag har en del frågor här. Så att, jag vet inte om jag har koll på alla hur många frågor det är egentligen, men nu kör vi vidare här. Simon ställer det är någon mer reflekterande variant här. Han är inne på samma tankar som Thomas Eidrup ovan, om det där med 100 personer, om det verkligen är gränsen så att säga. Det är en låg summa tycker han, för att prioritera som hög potential. Ja. I vår potentialstudie i Örebro län är 400 gränsen för hög potential. Och det gäller i vår modell antal personer snarare än antal resor. Och tittar man på antal resor i våra stråk med hög potential, där det vara mycket större potential. Och därför känns verktyget ni tagit fram som bra att komplettera vårt eget arbete med. Det är väldigt lovande. Och återigen, just i de kartorna jag visar, jag tror inte att vi säger någonstans att det är en hög potential vid 100, men det är själva legenden i kartorna har ju 0 till 100 och sen allt över 100. Är liksom inte definierat, så det är bara en hur vi har visualiserat det här. Jag håller med, 100 behöver nödvändigtvis inte vara en hög potential, utan det
kategoriseringen väljer man själv i modellen. Men av pedagogiska skäl kanske vi skulle ha valt högre här. Nu ska vi se här. Håkan och Johan har skrivit här också. Ta modellen vid beräkning av potentialen för cykling hänsyn till tillgängligheten för bil. Alltså om det är svårt att ta sig fram med bil så kan potentialen vara större för cykel än om det är väldigt enkelt att ta bil. Nej, det gör den inte. Sen får några av mina programmeringskollegor, Astrid Mikkelsen eller Johan Kim Fors, svara mer i detalj. Men nej, det skulle jag säga att den inte gör i nuläget. Ska vi kasta in Astrid i leken här? Hej. Hej Astrid. Jag missade frågan. Ja, Astrid var där. Ja. Jo, det är så här. Håkan Johansson här undrar om modellen tar hänsyn till beräkning och potentialen för cykling, om den tar hänsyn då till tillgängligheten för bil. Alltså om det är svårt att ta sig fram med bil så kan potentialen vara större för cykel än om det är väldigt enkelt att ta bil. Nej, det gör den inte i nuläget. Den beräknar mer sannolikheten att man tar cykel jämfört med ett annat medel. Så just hur tillgängligheten ser ut för bil, det finns inte med. Men det hade ju varit jätteintressant att implementera. Men i nuläget så finns inte den detaljeringsnivån. Mm. Nej, men bra. Tack, Astrid. Håkan gör också en liten reflektion. När man bygger en ny cykelinfrastruktur får större överflyttning om man bygger på bilinfrastrukturen och tar dess utrymme än om man bygger separat. Det ligger mycket i det. Just det. Mm. Nu ska vi se här. Nu tappar jag bort mig här lite. Linnea Skog gör en liten reflektion här. En fundering. Hur kan vi använda denna modell till att utveckla de utredningar som vi redan har gjort i kommunen? För till exempel vilka cykelsträckor vi ska prioritera att investera i. De utredningar har just utgått från att arbetspendlingen med ganska låg hastighet. Ja, egentligen utifrån Kågestons modellens delar kan man tänka sig då. Så det är ju frågan, hur skulle man kunna använda det här då? Potentialen blir ju väldigt mycket lägre än vad som bör bli om vi gör samma antagande som ni har gjort i den här modellen då. Frågan är hur kan, det är väl egentligen göra om utredningarna då helt enkelt. Ja, precis. Jag är inte helt säker på att jag förstod frågan helt, men jag tänker att vi håller ju på nu med arbete att ta in även liksom det kommunala vägnätet, så då tänker jag att man kan jämföra det vi gör här med det ni redan har gjort. Mm. Och att man då har det som ett diskussionsunderlag. Men jag förstod inte vad det där med potentialen i de utredningarna. Nej, vi får återkomma till det. Men som sagt, hör gärna av er via mail eller telefon eller så. Nu är det så här att nu är klockan 11. Och vi har några frågor kvar här. Men vi kan väl göra så att vi återkommer med svar till de frågeställare. Och så vill jag passa på att tacka dig Christian. Och tacka alla. Tack. Men tacka framförallt ni som har lyssnat och tagit del av det här spännande forskningsprojektet. Och vi hoppas att det var givande och inspirerande och att det här lägger en pusselbit då för en mer offensiv och ambitiös planering av ny och säker cykelinfrastruktur. Men innan vi stänger så vill jag också passa på att säga någonting om det här Vinnova-projektet, Barkarby City, som Christian och jag är inblandade i. Och det har ju nyligen lanserats en hemsida där, www.barkarbycity.se. Surfa in där och ta del av vad som händer. Och kontakta gärna Christian, så kommer han och presenterar vad vi sysslar med i den innovationen. Och avslutningsvis ska jag också nämna det att det kommer fler webbinarier i april här från Vektor. Vi har den 5 april, transport som tjänst. Och sen kommer den 21 april har vi webbinarium om hållbara affärer. Se till att anmäla er till dessa intressanta föredrag. Och sen har vi också en kurs som går av stapeln här i april som heter Planering för bekväm, säker och framkomlig cykeltrafik. Den har två tillfällen nu till våren, det är 7 och 21 april. Och sen är nästa tillfälle ges till hösten i september. Men kika in på vår hemsida. Och vi har spelat in och vi kommer ta hand om alla de här frågorna och vi ska återkoppla till er som har ställt frågor. Och som sagt, har ni frågor
skriv till oss, skriv till Christian, så kommer vi återkoppla. Tack så mycket. Tack så jättemycket. Hej då.